Ja, det var ju såklart kul, men jag tycker vi, även fast han gick ut, så tycker jag vi lyfte upp spel efter där och tyckte vi började spela våran hockey då. Det är ju så att man skärper till sig lite extra av en sån där sak. Man såg ju förra matchen när Wilson körde på Mars för så kändes det som att de lyfte sig. Ja, ja lite grann, men jag vet inte. Jag tyckte de hade lika bra start som de hade sist, tycker jag, första 10. De kör ju på jäkligt hårt, så det jag vet inte om det var för den tackren eller om det var att vi som lag ville spela bättre, det vet jag inte. Sen fick vi lite energi av det där mål också vi gjorde. Du, var en jävla skillnad att komma hem med 1-1 än 0-2. Det absolut, det var ju såklart vårt mål att försöka vinna en match här och det är jättepositivt att vi lyckas göra det. Nu måste vi försöka få ordning på hemmaspelet bara. Det där har varit lite upp och ner, så det gäller att ta vara på det. Det kommer vara en otrolig stämning, så det måste vi ta reda eller ta vara på. Var det små eller powerplay? Det måste vara skönt att ni får igång det powerplay-grejen. Absolut. Jag vet inte hur många hade två kanske idag, men det gäller att vi hänger dit. De gör också mål powerplay, så det gäller att vi också hänger dit när vi får chansen. Intränad varianten gick hem där? Ja, exakt. Vi har gjort det några gånger. Vad säger du om Holtbys räddning? Ja, det är helt otroligt. Det, som jag sa, jag tänkte när de studsade ut där i mitten, tänkte jag, vad fan. Men sen löste han det då. Du är nummer 20 på det här. Vi kan ju prata lite om Lars Eller då. Ja. Han gjorde en ganska bra match, må man säga. Ja, tack så mycket. Han gjorde en otroligt bra match. Han kontrollerade matchen ut, jag tyckte. Han är otroligt stark med pucken och otroligt duktig. Så det, ja, vi behöver alla step up och tyckte vi gjorde det kväll. Speciellt han. Du visste att Brooks-Orpy skulle sätta matchen under målet också? Nej, det kanske man inte hade bettat på, men otroligt skönt för han. Det är en sån kille som man unnar allting. Han jobbar och sliter varje match och han är grymt professionell i allting han gör.